Jag heter David Eidhammer och är 21 år gammal. Och jag nickar Dave 1111. Jag jobbar som sportjournalist på Västerviks-tidningen och trivs hur bra som helst. Det har alltid varit lite av ett drömjobb för mig i och med att jag är väldigt, väldigt sportintresserad. Idag ska du få följa med mig in i mitt vanliga liv och mitt jobb som sportjournalist. Ikväll är det match mellan LO och Örebro. Så vi ska se om vi kommer ut spisna. Jag har jobbat som sportjournalist i lite drygt 2 år nu. Just nu jobbar jag för Västerviks-tidningen, men jag hoppar in här på Korren i Linköping ibland och kör helt enkelt. Jag tror att spelarna här idag känner till att jag spelar FIFA på en professionell nivå. Men jag tror definitivt efter, om vi tar efter i maj, efter stora finalen, när vi i Malmö har vunnit, så tror jag absolut att flera spelare som är på isen idag kommer känna till och ha läst om det. Normalt sett är jag van att intervjua folk istället för att bli intervjuad, som just nu. Jag ska säga att jag tycker båda är ganska roligt faktiskt. Tack, där är vi nöjda tror jag. Har du koll på att man spelar FIFA eller? Nej. Vadå? Jag kanske får professionell FIFA-spel för Malmö FF. Jag är här från Linköping och jobbar väl helt som sportjournalist parallellt nu. Så du är bra på FIFA alltså? Jag är rätt bra på FIFA. Får väl utmana dig någon gång? Jag är ganska dålig faktiskt. Eller jag har typ FIFA 14. Ja. Ja, det tyckte jag gick riktigt bra. Johan är ju pratglad. Trots en ung ålder och riktigt trevlig och riktigt bra hockeyspelare också. Får ta och utmana LOS-gänget här någon eftermiddag och kolla vad de går för helt enkelt. Ja, de är lika bra som de är på att spela hockey. Mot Ivan i en stor tävling eller sånt? Ja, jag har vunnit mot Ivan i en stor tävling. Han har även slagit mig i en stor tävling. Så han är en fantastiskt duktig FIFA-spelare. Men målet är såklart att vi ska slå Ivans lag och alla andra lag. Vilka lag finns med? Det är 12 lag med. Jag vet inte, Djurgården med bland annat. Ja, du hejar på Djurgården. AIK också med. Ja, hejar på. Han är på Stockholmslagen. Ja. Malmö då? Nej. Men hörni, nu ska jag dra vidare till mitt jobb här. Ja. Så kanske vi ses. Ja. Ha det gott. Nu är det dags för mat. 12. Vad är klockan? Det vet inte jag. Men ska vara helt ärlig, vet inte exakt vad mina kollegor tycker om mitt FIFA-spelande. Men de första reaktionerna jag fått nu efter att det blev klart att jag ska representera Malmö FF för Allsvenskan är ju enbart positiva. Och det är få som har förstått hur stort det är fram tills nu. Och det tror jag gäller de flesta personer kanske som är lite äldre dessutom. Ja, jättekul för dig, David. Trevligt. Vill du också spela lite FIFA sen kanske? Ja, jag spelar FIFA, men senaste gången jag spelade FIFA var väl 3 år sedan. Vad heter det då? FIFA 16 eller? FIFA 16 var det då. Är du duktig? Ja, hyfsat. Där. Bra på långa bollar i djupled. Lång inkast och så här också. Ja, det känner man ju fast på faktiskt. Att spela för Malmö FF, ja, jag kan knappt sätta ord på hur bra det känns. Det känns verkligen kanonbra. Det är Sveriges mest framgångsrika fotbollsförening med flest SM-guld ute på planen. Har en kanonbra organisation runt om och verkligen fått oss att känna oss som en del av klubben. Ja, det känns hur bra som helst. Jag hade inte velat representera någon annan klubb heller i Malmö. Mina förväntningar på Allsvenskan är egentligen bara en sak. Det är att jag och mina lagkamrater i Malmö FF ska vinna. Det finns inget.